Vi har ju fått redovisat flera stycken idéer idag om vad vi kan använda vår fantastiska skogsråvara till där. Vilka utmaningar eller vad behöver vi fokusera på i vårt skogsbruk framöver för att kunna få detta hålla ihop i framöver? Jag heter Thomas Ram och tillsammans med min fru så är jag skogsägare och egen fastighet utanför Värnamo mitt i Småland. Men jag har också haft förmånen att under många, många år få jobba i olika befattningar inom Södra Skog. Varav de senaste 3 åren som miljöchef på Södra Skog. Där. Som skogsägare så funderar jag ju ofta på hur blir de här åtgärderna jag gör i mitt skogsbruk? Vad är det för en fastighet? Vad är det för skog jag kommer lämna över till mina barn nästa generation på gården där? En del av de här funderingarna tänkte jag ni ska få dela, eller jag ska dela med mig utav till er där. Vi har ju i Sverige valt en modell där vi brukar skogen i form av mixlandskap. Vi har produktion och miljöhänsyn om vartannat. På många ställen i världen så har man ju delat upp det här i betydligt större block. Man har stora enheter som man har avsatt för naturvårdsändamål i form av nationalparker och mera. Och sen har man stora ytor som man bedrivit otroligt intensivt produktionsskogsbruk på. Där. Medan vi mixar upp detta mycket mer småskaligt. Där. 1994 så fick vi en ny skogsförslag i Sverige som pratar om en frihet under ansvar. Miljö och produktion ska balansera varandra. Hur det här ska göras, det lämnas väldigt öppet. Vi har den här friheten under ansvar. Men vi förväntas att leverera mer än lagens minimikrav. Där. Vad behöver vi fundera på då som skogsägare i Götaland? Första frågan man kan ställa sig, när blir skogsbruk hållbart? Man brukar beskriva det som att det är en ekonomi, miljö och sociala frågeställningar överlappar varandra. Och det är rätt enkelt att på en presentation på det här viset få de här cirklarna att överlappa varandra. Sätter jag bilder i de här cirklarna så inser ju alla att det här blir ju mycket mer komplext. Alltså här är ju väldigt många intressen som är kopplade till skog och brukandet av skog. Där. Och hur ska vi väga samman allt detta? Där? Det är ju alltifrån den enskilde skogsägarens målsättningar och tankar med sin fastighet. Vid arbetstillfällen, råvara, upplevelsevärden, biologisk mångfald med mera med mera. Och hur får vi dem här till att på något vis lappa över varandra mera. Vi kommer inte att kunna lyckas att överallt få allting att överlappa varandra. Men jag tänkte ta med 2 delar som jag tror är viktiga framöver i Götaland. I själva ordet skogsbruk så beskriver vi faktiskt att det handlar om ett brukande. En form av ett odlande för att skapa råvaror, tjänster, produkter. Men mera, med mera. Det här är ju väldigt viktigt både för den enskilde skogsägaren som man själv där. Men det här är också viktigt för landet Sverige och till syvende och sist globalt. I en framtid så vet vi ju att skogen har en väldigt viktig roll att fylla i att skapa en fossilfri miljö. Då. Men hur ska vi göra för att det här ska bli så mycket överlappande som möjligt? Den äldre skogen i Götaland har ju ofta varit olikåldrig, öppen, gles och luckig. Den har utnyttjats periodvis väldigt hårt i form av skogsbete, husbehovsvirket, olika saker, virket till kolning med mera. Den var ju ofta ljus och öppen och gles. Man hade ett bottenskikt, vi hade ofta blåbärsris och sånt i bottenskiktet. Den producerade inte speciellt mycket virke jämfört med de skogar vi har idag. Men det fanns en hel del andra värden som är värdefulla i den här typen av skog. Den skog vi anlägger idag är ju betydligt mer likåldrig. Den är tätare och till viss del mörkare. Markskiktet blir annorlunda också. Vi har inte med så mycket av det här riset som vi hade i den öppna gamla, om vi kallar det bondeskogen.
Men det här är ju en väldigt viktig del framöver för att vi ska få fram råvarorna till de produkterna vi vill använda framöver. Hur ser det ut i Götaland då? Om vi tittar på tallens utveckling. Med jämna mellanrum så gör ju Skogsstyrelsen och Sveriges lantbruksuniversitet skogliga konsekvensanalyser. Man tittar på nuläget och så försöker man att beräkna efter hur kommer utvecklingen se ut framöver. Och gör man det här på tallen så konstaterar vi att tallen minskar ju rätt kraftigt framöver. Ju ljusare färgerna blir desto mindre tall är det i landskapet i de här analyserna. Och jag kommer återkomma till varför är det här så viktigt då att tallandelen inte minskar framöver. Men det är inte bara skogen som ändrar sig. Jordbruket omvandlas ju rätt så mycket i Götaland också. Marker som under långa tider har brukats och betats slutar upp att brukas och skogen återtar de här markerna. Det börjar växa in igen där. Det är en hel del naturvärden och sociala värden som försvinner när det börjar växa igen. Den här bilden, det är hemma från min egen gård. I dagsläget så har jag 3 Herefordkossor. De går där som robotgräsklippare och håller detta landskapet öppet. Och det är för att mycket av sociala värden jag tycker om det här landskapet. Men vad händer när inte jag orkar eller inte har lust längre att var lite månskensbonde? Är det så här mina betesmarker ser ut om 50 eller 70 år där? Det har blivit skog. Och den här typen av skog ska vi hantera inom skogsbruket. Det är många marker som ser ut så här i Götaland. Och det är många marker som utvecklas åt det här hållet. Och vi ska hantera detta i skogsbruket. Många av naturvärdena från de öppna odlingsbygderna, betesmarkerna, ja, de har ju till viss del försvunnit i det här landskapet. Virkesproduktionen är inte speciellt bra i detta landskap heller. Och framförallt skulle jag säga att det här är inte en landskapsbild som tilltalar mig. Det är inte det här jag vill ha utanför mitt köksfönster eller min bys närhet. Ja, det kan ju verka vara en väldigt dyster bild jag målar upp här nu. Det bara blir sämre och eländigare allting här. Men det är faktiskt så att vi har jättestora möjligheter som skogsägare, skogsbrukare att påverka detta. Och vad är det då jag ska fokusera på? Det finns 2 saker som jag tycker är väldigt viktiga i detta. Tallplantan, tallen, är en väldigt viktig del i detta. Vi såg i den här skogliga konsekvensanalysen hur tallen kommer att minska framöver om vi inte gör någonting nu. Varför är tallen så viktig då? Där? Ja, i Götaland har vi mycket marker som är, om man kallar det medelbra, medelmarker och även en hel del torra marker. På de här markerna så kommer ju faktiskt tallen att producera mer än vad granen gör. Den kommer få mindre skador, det blir mindre röta, mindre insektsangrepp, blåser inte ner så mycket. Och därför måste vi se till att de marker som är lämpade för tall, ja, de ska vi också se till att det blir tall i framtiden på. Vi kan ju också tänka i de banorna att ett ändrat klimat framöver kommer göra att vi får längre torrperioder. Tallen kommer ju klara det bättre och producera mer. Där. Men det är inte bara ekonomin och produktionen som blir bättre när vi har tallen på rätt ställen. Utan det är ju så att tallen skapar ju en öppnare, ljusare miljö. Vi får tillbaka det här blåbärsriset i botten. Det här är ju också en bild som är mycket mer socialt tilltalande och skogar att vistas och vara i. Så att tall på rätt ställe är ju faktiskt en sak som gör att vi överlappar de här 3 cirklarna. Vi får både ekonomin, miljön och de sociala värdena att sammanfalla bara genom att använda rätt träslag på rätt ställe. Den andra delen, nu går det fort där. Den andra delen jag skulle vilja fokusera på, det är de här igenväxande, framförallt gamla odlingsbygderna och betesmarkerna. Vi behöver sköta om dem där. Genom att sköta dem
Så dels så får vi lite virke, men framförallt vi kommer gynna mycket av de naturvärden som var kopplade till det öppna odlingslandskapet. Vi får tillbaka ljusare, trevliga miljöer. Och en sån här miljö skulle jag betydligt hellre kunna välja utanför mitt köksfönster om jag nu inte orkar ha kvar mina kossor som går där och betar. Granen avverkas till förmån för lövträden. Någonting som berikar landskapsbilden. Men det är även så att vi lämnar ju väldigt mycket generell hänsyn i våra skogliga åtgärder. I en undersökning som vi gör nu inom Södra Skog så konstaterar vi att hälften av den generella hänsynen, alltså kantzoner, hänsynskrävande biotoper med mera, den behöver också skötas om framöver. Gör vi ingenting så kommer den också växa igen och bli tät och mörk där. Det här exemplet är taget från en avverkning som Södra utfört. Vi har avverkat granen till förmån för lövträden och buskarna. Här kommer gräs och ötter ha en möjlighet att återinväxa i den här gränszonen mellan åken och den brukade skogen. Och det är en väldigt viktig miljö. Men den kräver också en skötsel. Det är inte bara något att lämna utan åtgärd. Även den här idylliska bilden, ja, det är också ett resultat av ett brukande. Vi har skött om det här, den här miljön som har skapat det här utseendet. Gör vi ingenting, ja då är det faktiskt så att då kommer granen ta över som skuggföredragande träslagna. Ja, jag har i min tanke kommit fram till att det finns två saker som jag vill skicka med till nästa generation på min fastighet. Jag ser till att använda tallen på de markerna som är lämpade för tall där. Jag ser till att återbeskoga med tallen där. Jag genomför åtgärder på de gamla igenvuxna betesmarkerna för att hålla kvar en del av de både naturvärden som finns där, men framförallt av en känslomässig skäl, en social anledning. Nu har ni fått se och veta mina fokus i detta framöver. Ni som skogsägare idag, vad vill ni skicka med till nästa generation på er fastighet? Tack. Tack Thomas. Tack ska du ha. Det var två väldigt handfasta tips om hur man kan agera själv på sin skogsfastighet direkt från miljöchefen himself. Så tack för det. Jag tänkte faktiskt läsa en fråga från appen här som inte direkt är knuten till det du har pratat om men till din titel och din roll. Ska vi se här. Den kom in rätt så tidigt här. Till Thomas. Hur kan Södra popularisera Södras miljöarbete, certifieringsarbete i lätt tillgänglig form för oss medlemmar? Det allra bästa sättet det är ju att kanske titta ut i verkligheten, att man träffar olika intressenter och visar på hur ser det ut i skogen. Men annat, ett tydligt exempel som vi använder i många sammanhang nu, dels för årsredovisning, det är en figur där vi försöker att sammanställa hur nyttjar vi våra areal i skogen. I debatten som pågår kring skogsbruk idag så kastas det ofta många siffror fram och tillbaka på hur mycket som skyddas, hur mycket som brukas med mera och mera. I den här figuren så har vi visat upp hur ser det faktiskt ut i Götaland. Ja, vi har trädbärande impediment, vi har formella avsättningar, vi har våra frivilliga avsättningar, vi har den generella hänsynen. Och när vi målar upp den här figuren så ser vi ju faktiskt att ja, det är 76% av marken som vi använder för själva odlandet. De andra 24% där har vi ett annat syfte, ett annat ändamål med. Så jag skulle säga att det är ett exempel. Du får också beröm här för din balanserade syn på skogsbruk och öppna landskap och kulturlandskapet. Så att appen verkar fungera bra, both ways att säga, både när det gäller att ställa frågor och ge lite beröm. Stort tack än en gång Thomas för din presentation. En varm applåd. Vi har också fått en fråga om presentationerna tillgängliggörs, så det gör de i den mån det går med avseende på rättigheter, men framförallt så kommer ju presentationerna att tillgängliggöras som videoklipp i efterhand. Det tar någon vecka innan de finns tillgängliga. Det har blivit dags för lunch
Och den kommer att äga rum här ute, men också, jag tror att den serveras här ute, och sedan så är det då mingelytor i konferenssalen eller kongress eller ja, salen Apollon. Ni kommer ut där och håller lite svagt till höger, och så ska ni se att ni hittar fina uppställda ytor med gult, grönt och blått, där ni kan prata om precis vad ni vill om det som vi har lyssnat till och inspirerats av här idag. Så ses vi tillbaka här igen vid 1:15. 13:15 fortsätter vi med skogspolitiken, och då ska vi få höra hur tänker egentligen